fuckar Madrid up the ass. Alla day off så måste vi boka själva, vilket jag har gjort. Det här är inte en day off. Nej, detta skulle varit en day off, men nu är det inte det. Day off är imorgon. Ja. Vilket innebär att det inte fanns ett riktigt. Vi hade inte bokat någonstans att bo idag. Så jag fick tre ställen att välja mellan. Och då var ett av dem en lägenhet. Ja. Så sa jag att jag ville ha den. Men då hade de redan bokat två nätter istället. Då har jag tagit det själv för ett berg. Alltså det är ingen big deal, men det är såhär, varför bokar de en upcoming rapgrupp som är typ 19-20 år gamla och typ bokar de på hotell där man ska vara tyst? Ja, det är deras eget fel när vi bryter med alla deras regler. Då går vi igen. €2 för den här gången på utan pizza. Det är fan för cancer här i Europa. Ja, good work. Good day's work. Thank you.
Nej. Instagram moment. Thank you.
backer. Blir det någon backer? Alltså inte den där smaken så äcklig också. Jo, de har äkta popcorn. Jag fick inte röka i bilen på. Va? Ja, det var fett glas. Men det är ju för att det är Belfort environment. Ja, finns det någon smak med det här? Nice, läskigt.